För handeln idag så pratas väldigt mycket om lojalitet. Tyvärr är det lite grann så här. Det får representera min överfulla mailbox. Får visa på hur eländigt det ser ut. Och hela den här erfarenheten av att bygga lojalitet hos kunderna. Den kunskapsbanken som fanns i Borås några mil härifrån. Den liksom skickades ut genom fönstret. Det har ju inte varit sexigt att jobba med lojalitet. För att man har hela tiden hellre fokuserat på att vinna kunden igen. Plånboken klarar vi oss utan. I princip nycklarna kan sitta i dörren utan att vi åker hem. Men när mobilen är inte med, då vänder vi hemåt och hämtar den. Vi har x antal tusentals miljoner säkert plastbrickor där ute med som det står resursbank på. Så vi ville hitta ett sätt där vi kunde digitalisera de här och de alltid finns med. När det kommer till att handla så handlar den för 2 gånger så mycket under årsbasis jämfört med den kunden som inte har sitt lojalitetskort laddat i appen. Den handlar 4 gånger så mycket under ett år. Det är faktiskt som så att vi har 50% öppningsfrekvens på de erbjudanden som kommer i telefonen. Börja se mobilen som ett verktyg och inte som en kanal. Fundera på vad kommer den här delen in i er kundresa. Fundera på, ska inte era klubb finnas med i Lojo? Då har ni möjligheten här att kunna finnas med i eras kundficka eller väska. Och få återkommande kunder som handlar mer oftare.